Välkomna hit. Jag heter Doris Högner Rydheim och har precis varit uppe hos justitieministern Beatrice Ask och överlämnat ett betänkande som heter Skärpningar i vapenlagstiftningen. Vi har jobbat med det i ett år ungefär för att titta igen på vad man kan göra i vapenlagstiftningen och vad som finns behov av i den delen. Vi har kommit med förslag om både förslag i straffdelen och i delen där polisens verktyg för att bekämpa vapenbrott. Och vi har också tittat på den legala hanteringen av vapen som skytterörelsen och jägarna har. I den första delen med straffen och brottsbekämpningen så föreslår vi att det grova vapenbrottet, att straffmaximum höjs. Att det höjs från 4 år till 6 år. Och vi säger också att straffskalan för det grova vapenbrottet ska delas upp i ett grovt vapenbrott och ett synnerligen grovt brott. Och då är det grova brottet är då från lägst 6 månader till högst 4 år. Och det synnerligen grova från lägst 2 till högst 6 år. Och vi säger också att för att hamna i det synnerligen grova brottet så ska det särskilt beaktas att det har rört sig om ett stort antal vapen. Vi har naturligtvis tittat på statistik och på bedömningar och allt sånt här som finns om hur det ser ut på vapenhanteringen i Sverige. Och självklart så har ju ni i media följt det här också och rapporterat enskilda händelser. Vi har ju Utöja, vi har Mangs, vi har Göteborgs skjutningar och så vidare. Det här är en rätt nyligen inträffad förändring så att i den faktastatistiken så har det inte riktigt fått genomslag än. Men det finns bedömningar ifrån Brå som har tittat på storstäderna. Det finns från Rikspolisstyrelsen bedömningar om den grova kriminaliteten. Det finns en rapport från polisen och tullen som har tittat på vapensmuggling som alla ger samma bild. Och den här bilden gör att vi tycker att det finns behov av att förändra vapenbrottet på det här viset för att komma åt och få en differentierad straffvärdemätning på de här brotten. Sen har vi också föreslagit att magasin ska regleras på samma sätt som för skjutvapen. Idag är det inte överhuvudtaget reglerat. Men vi säger också att den som har en licens på ett vapen får själv bedöma hur många magasin man behöver ha till det vapnet. Utan det här blir återigen ett verktyg för polisen om man i sammanhang träffar på ett magasin som inte hör till något vapen. Så kan man då så säga, då är det ett vapenbrott om man då inte har licens på det magasinet. Och det finns en tendens här bland de kriminella kretsarna att man så att säga transporterar runt olika delar av vapnen för att sen till sist få ihop dem till ett vapen. Och då behöver man då så ha möjligheter och verktyg för att kunna förebygga så tidigt som möjligt när man kommer i kontakt med sånt här. Vi har också tittat på helautomatiska skjutvapen. Förra gången som någon utredning tittade på det så var det fortfarande så att försvaret sköt med K-pist. Idag använder inte försvaret K-pist och det finns då ingen anledning utifrån någon försvarsargument att behålla kompetensen även i ett civilt skytte där hemvärnsmän kan vara delaktiga och så vidare. Så försvaret på frågan den här gången har sagt att nej, vi behöver inte den typen av K-pist skytte eftersom vi inte har vapnet hos oss. Och då finns det ett EU-direktiv som säger åt oss att vi alla EU-medlemsländerna ska vara väldigt restriktiva med helautomatiska. Så vi föreslår att vi ska förbjuda helautomatiska för civilt bruk. Vi tycker inte det finns någon anledning att ha ett sådant skytte civilt. Vi har också tittat på halvautomater.
Och för halvautomaterna så är det då, vi föreslår att vi ska begränsa kapaciteten på det viset att man bara ska få ha magasin med 5 patroner plus en patron i loppet. Vilket gör att i sportskyttet så finns det då lite mer kompakta halvautomater som har nästan ett militäriskt ursprung. Eller ser ut så lite granna. Och där kan man då sätta på väldigt stora magasin. Även här har vi gjort bedömningen att med stora magasin på ett halvautomatvapen så är det ett väldigt farligt vapen. Och det är också ett rätt så attraktivt vapen i kriminella kretsar. Och vi ser inte någon anledning för att vi ska ha det kvar som en möjlighet i skyttesporten. Och därför så föreslår vi att vi begränsar halvautomaterna till 5% patroner i magasinet. Vi säger också att den vapentypen behöver få en lite starkare kontroll så att man får bara en licens på 5 år. Idag är det inte begränsat på det viset utan att vi föreslår 5-årslicens och så prövar man om igen. Och slutligen så har vi då tittat på, vad ska vi säga, föreningslivet, alltså skytterörelsen. Idag så är regelverket lite stökigt och inte så lätt att tyda. Även om man vill det bästa så är det svårt med den här delen. Så att det låg i våra direktiv att titta på hur gör man då. Så vi föreslår att de olika skytteförbunden ska bli auktoriserade i ett auktorisationsförfarande. Där de ska av RPS, av Rikspolisstyrelsen, bli godkända som de som kan få hantera vapen. Och kan få ge sådana här intyg till medlemmar som söker för licens. Aktivitetsintyg och skjutskicklighetsintyg. Och i auktorisationen så åtar sig då skytteförbunden att i sin struktur med sina anslutna föreningar se till att man har regelverk, stadgar, utbildning på vapen och att man har en bra nivå. Och att de ser till att hålla skytterörelsen så att säga, så ren som möjligt ifrån bekymmer av olika slag som skulle kunna leda till att vapnen används på ett icke tillåtet sätt. Och den auktorisationen tar vi också då så att säga för intäkt för att Rikspolisstyrelsen ska ha en tillsynsmöjlighet mot de här förbunden och att i slutändan naturligtvis så kan man då återkalla auktorisationen. Det ser vi väl inte något tecken av att man skulle komma där, men det finns ett tryck då på att skytterörelsen också tar ett ansvar som vi har haft 2 hearingar med dem och de har varit väldigt positiva till att få ett mycket tydligare del i den här delen att de står för sina vapen och ser till att de sköts på ett bra sätt. Det här var en summering av förslagen. Mer går att läsa i sammanfattning och orkar man ännu mer så läser man hela boken. Någon som har någon fråga så här? Ja, men de flesta kriminella de har ju inte utan tillstånd för sina vapen. Så kan du berätta lite mer ingående hur ni kommer åt de kriminellas vapen med de här förslagen? Ja, det här är ju precis som med all kriminell verksamhet så måste polisen vara de som så att säga, bekämpar vapenbrottet. Och verktyget som de får, ett bättre verktyg är ju att de får ett högre straff. Och i det så följer det lite grann andra tillåtelser att avlyssningsmöjligheter när man kommer på det synnerligen grova brottet. När det gäller magasinet så kan man också agera mot magasin och få till i den delen för att kunna göra det så. Så det är de regelverk som så att säga kommer till brottsbekämpningen. När det gäller synnerligen grova vapenbrottet, är det bara att man har många vapen eller är det något mer kriterier för att... Det är precis samma sätt som domstolar ska resonera när det gäller grova brott överhuvudtaget. Och då finns det regler runt att man ska titta på, har det hänt i den grova organiserade brottsligheten, omständigheterna runt omkring och så. Så det finns ju andra regler som slår till också, men de ligger redan
i regelverket, så de behöver man inte plocka in i vapenbrottsregelverket, utan de ligger där redan nu. Och då blev det då, så att säga, antalet vapen som gör att man kan gå till det synnerligen grova brottet också. Hur många, mycket stort är antalet? Ja, det har vi haft mycket diskussioner om. Kan vi sätta en gräns för det? Men eftersom vapen också är lite olika, vad ska vi säga, olika farliga utifrån eldkapacitet, från helautomat till ett mindre handeldvapen på något vis, så måste omständigheterna göra det här. Men det vi säger flera vapen, ja, då är det mer än ett i vart fall. Nu dömer ni att polisen kan använda den här lagstiftningen för att i mycket större utsträckning få beslut om telefonavlyssning och buggning och så här? Eller hur sällsynt kommer de här synnerligen grova vapenbrotten att vara? Det kan inte vi riktigt bedöma, eftersom det blir ju hur man tillämpar det. Men det är ju klart så att det finns idag domar på det grova brottet som har gått nästan i tak. Där, så att säga, om man då sträcker ut och vidgar straffskalan upp till 6 år, så kommer de att hamna där. Och vi ser också den här utvecklingen som att vi tror att det kommer fler. Men jag tror inte att vi har den stora mängden. Utan det här gäller ju att försöka mota olig grind. De illegala vapnen, hur stor andel av de vapen som används i brott är de? Idag så är de flesta illegala. Och, finns det några, så att säga, legala vapen som används i brott? Ja, det finns det naturligtvis. Jag tror att Mangs hade väl licens på sitt vapen, ja, till exempel. Ja. Men alltså, i mängd, kan det röra sig om 10%, 5%, 1%? Det har vi lite svårt. Vi tror, och det finns ju den här utredningen om smugglingen som polis och tull gjorde senast nu då, att de flesta vapnen kommer den vägen just nu. Det vi har resonerat om, det är att se till att vi täpper till alla hål. Så att skulle de lyckas bättre i att införseln till landet med smuggelvapen, om de skulle täppa till den, så letar man naturligtvis efter nästa ställe där man är lättast att få tag i vapen. Och det är där som vi funderar över, hur ska man då se till att man håller de här vapnen något sådär begränsade. Och då är det de reglerna runt halvautomat, helautomat, föreningarnas ansvar i den här delen, intyg om nya licenser och så vidare. Men har det ingått i ert arbete också att ge förslag på hur man täpper till införseln ytterligare av de illegala vapnen? Nej, det har det inte gjort. Utan det låg i den andra utredningen då, som polis och tull fick. För vi har haft lagstiftningsdelen här nu då. Och det är så svårt att lagstifta om att man inte får smuggla. I syftet med den här auktorisationen då av de här föreningarna, är det att få färre i framtiden eller vad? Nej, det är mera därför att regelverket idag är lite otydligt, så att man har inte riktigt vetat vad det här. För idag finns de på en lista hos Rikspolisstyrelsen enligt regelverket, men det har inte varit riktigt tydligt vad det står för och vad det är för ansvar de har och så vidare. Så vi tyckte att i dialog med dem också att vi försöker göra det mycket tydligare nu. Ska du vara ansvarig i en förening som har vapen, så finns det någonting som slår till här, och det gäller, och vi har ett samarbete mellan polis och föreningsliv. Därför att sporten behöver ju det här. Skidskyttarna har ju också vapen som är jättefarliga om man skulle skjuta mot något annat än måltavlan. Och det gäller då, så att säga, att man hanterar det här på ett väldigt bra sätt. Och vi hade en diskussion om vi skulle liksom lämna på polis att vara de som tittar till de lokala föreningarna. Men vi har faktiskt rätt många lokala skytteföreningar, och det skulle ju bli ett väldigt stort administrativt arbete för polisen, som vi tyckte att vi kan fortsätta den svenska linjen, så att säga, att använda idrottsrörelsen för att hantera sin sport och sin utrustning. Titta på den här straffskalan från 6 månader till 4 år högst. Är det den som tidigare var 2 år? För grovt vapenbrott? Straffskalan blir från 6 månader till 6 år. Ja. Och sen i den så delar vi upp ett grovt brott från 6 månader till 4 år. Och ett från 2 år till 6 år. Ja. Så de överlappar varandra.
Och det är samma grova vapenbrott. Det är ungefär den tekniken som man använde när man gjorde ett synnerligen grov misshandel. Så har vi ett sånt brott också som är konstruerat på det sättet. Det är lite tekniskt. Ja, men hade ju inte en minidel tidigare som var från 6 månader till 2 år. Är det den delen som höjs till 4 år? Var det inte den uppdelningen? Nej, 6 månader till 2 år har vi. Nej, vi har 6 månader till 4 år idag. Det grova brottet. När ett skytteförbund eller en klubb kanske då lämnar ett aktivitetsintyg för någon person. Om de har intervjuat någon och valt att inte lämna ett intyg. Kommer de i det här förslaget då att ha några ytterligare skyldigheter att rapportera varför de har nekat en person inträde eller medlemskap? Nej, det behöver de inte göra. Utan då slår ju systemet till och den polis som sitter och bedömer om den här individen ska få licens. Ja. Så kan man inte bocka av att det finns ett aktivitetsintyg. Alltså kan man inte få licens. Nej, just det. Men om den aldrig har gått vidare att söka licens så att säga. Om personen i fråga stannar där vid att han har blivit nekad av eller hon. Ja, nej, alltså vi kommer ju inte att, vi har inte något förslag på att kontrollera folk som inte har licens. Nej. För att om han bedöms inte kunna få en licens så kan vi ju inte rapportera in honom, den här personen är inte lämplig för vapen. Mm. För det systemet har vi inte. Det har vi inte, nej. Okay. Men för att den personen som då bedöms som icke lämplig i en klubb skulle man ju kunna tänka sig att han eller hon då söker vapen på annat sätt. Och det andra sättet är att gå till en annan klubb. Och då får vi hoppas att systemen nu är så transparenta och att man har den kontrollen. Det är ju alltid svårt att bedöma människor och ta de här delarna. Ska man mellan klubbarna då, är det tänkt, eller? Nej, den delen har inte vi. Utan vi tycker att kan de ta ansvar för vilka som de säger ja till ska ha licens så är det himla bra. Sen finns det väldigt mycket människor i samhället som kanske inte riktigt är lämpliga för att ha licens. Men de har vi inte gått in på och funderat på om vi ska varken titta på eller fundera över om de ska rapporteras någonstans. Nej. Hur många tillstånd finns det för helautomatiska vapen i privat ägo idag? Och vad är det för några? Det är de här k-pistarna och k-pistföreningarna. Och sånt som... Ja, och i huvudsak 40-talister som skjuter med i den här sporten. Och det är rätt så höga krav nu. Man ska ha ett guldmärke för att få söka licens och lite sånt här. Så att, antalet, Charlotte? 2400 för samtliga ändamål. Samtliga ändamål, men det är... Då är det samling och det är målskytte och det är lite sådär, va? Men då tar ni död på en sport egentligen? Vi tar död på en sport och det vi gör det, och det sa jag till ministern på samma, inte samma fråga utan jag tog den själv då. Att, ja, det gör vi. Men vi tycker att vi behöver påbörja processen men vi tycker inte att det behöver göras imorgon. De har ju licenser på 5 år nu. Och vi tycker att ja, men låt det här få en övergångstid som är lite längre, kanske 5 års övergångstid för att byta intresset, hitta en annan skyttegren som man kan vara aktiv i och så. Men vi tar död på den sporten. Vad heter sporten? Heter den k-pistskytte eller vad heter det? Vad heter sporten? Ja, de tillhör de här stora förbunden, men en del i de stora förbunden och det, jag vet inte vad de heter. Om de heter k-pistskytteföreningen, jag tror att det är någon sånt där, ja. Men är den ursprungen så att säga ur någonting kring andra världskriget eller vad? Precis, hemvärnsmännen. Ni vet, de här skytteförbunden har ju varit många fler. Det har varit försvaret och sådär. Och nu är de i samma familj allihopa och jobbat ihop sig. Och argumentet även då senaste gången man tittade på frågan om det var 2009 eller 10 eller någonting sånt där. Så vad heter det, var det fortfarande så att försvaret hade kvar inställningen att vi behöver den här kompetensen för att ha försvarsviljan. Men den här gången när vi frågar försvaret så säger man, nu har vi inte k-pistarna längre. Vi kan inte se att det är någon nytta att man skjuter på ett annat vapen än det som försvaret har själva. Utan vi kommer att ordna den här möjligheten för dem vi behöver ha duktiga som skyttar på annat sätt. För de har möjligheter att låna ut vapen och dona utifrån sina behov.
Jag vet inte hur det fungerar, men när det gäller hemvärnsmän, de har inte sina vapen hemma, utan, eller hur fungerar det? Hemvärnsmännen och försvarets regelverk har vi inte varit inne i överhuvudtaget. Så det tar jag inte svara dig på. För att de, jag menar, de som deltar i de här k-pistskytte, så de kanske använder försvarets vapen som de har hemma? Nej, eller? Alltså när de är på k-pistföreningen så måste de ha licens på vapnet. Kan vi inte ta enskilda intervjuer nu då? En fråga till. Går besluta riksdagen om en vapenamnesti senare i vår här? Har det någon bäring på din utredning? Det har inte någon bäring på min utredning mer än att det återigen gör tillgången på vapen i landet, att vi håller kontroll på det och ger möjligheter för dem som inte riktigt vet om de törs gå till polisen med ett vapen som finns någonstans i familjens ägo. Så att man kan rensa ut och återigen få den här kontrollen över vad har vi för vapen i det här landet som vi tycker är behov av. Det är bara det vi ska ha.